persoon. Nummer 3, Alex Noblas. Lotta, Matteo, Alindi, Rema, Simon, Gerrit, Kroppon, Ibrahim, Diamante. Nummer 22, Patrik Åslund. Nummer 23, Mikael Markets. Nummer 24, Marcus Lindberg. Och slutligen, nummer 44, Max Larsson. AIK ställer upp med följande lag. Lagkapten och lika målvakt, nummer 15, Kristoffer Munthe. Klackens norra sektion kommer igen gnaget skanderas av halva klacken åt gången och ni ser...